Hi everyone and welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change. And a new conversation in the blue sofa with my mother, Gerd Göran, artist 103 years old. Vad vill du prata om idag? Jag tänkte på, jag brukar alltid höra Erik Schilt på söndagarna. Och då pratade han om hur han tidigare, jag var väl i 20-årsåldern, fattar jag att han menar. Det kunde vara svår och sommar, det kunde hända mycket, men det angick honom inte riktigt. Han levde inte med i det, han var så upptagen med sig själv. Och plötsligt så fick han syn på knoppen som utbildade sig till ett blad när han såg och följde utvecklingen. Och han plötsligt förstod hur fantastisk världen är genom den upplevelsen och hur det behöver inte hända så mycket, bara man förstår och lever in i det fantastiska som faktiskt händer hela tiden. Att man ser det och förstår det. Och Erik Schilt är bra på det och berätta om såna här upplevelser. Ja, han har ett program som heter Text och musik i P2. Ja. På söndagar tror jag. Söndagar, det är min predikan. Så att helt plötsligt blev han närvarande i världen. Ja, han upplevde rikedomen. Han hade gått i världen och vara lite likgiltig. Och det hände inget, det måste hända så väldiga saker. Och det är den där vardagen omkring oss som kan hända så mycket. Men det är lite som jag har upptäckt hur fantastiskt det är att gå ner och såga en vak i sjön varje morgon och doppa mig. Ja, det gör du. Ja. Man hör ju det att det är inne, eller många upplever den här. Vad är man tänker att det är när man kommer ner där, men att upplevelsen efteråt ska vara så livgivande. Du får beskriva det. Ja, men jag tror att det handlar om det där som du var inne på, som du hörde om, att på något vis blir det gör dig ju otroligt medveten om det som precis just är nu och hur naturen förändrar sig varje dag, hur isen förändrar sig och hur levande man är just i det ögonblicket när man sänker ner sig där i vattnet. Det är ingenting annat då, det är bara det om man är mitt i livet. Ja, just detta, det där ordet att vara närvarande. Mm. Det kan man faktiskt försätta sig i när man gör enkla sysslor. Mm. Och man går in i det och känner vad man gör och är med om vad man gör. Så att man är upptagen och inte fläddrar iväg och tänker på allt möjligt annat. Det är ett sätt att leva som man ska tillägna sig, tror jag. När du lyssnar på Erik Schilt, var det någon association som du kunde få av det? Jag tänker, hur är det med din närvaro? Ja, men jag tycker att jag inte haft sån närvaro. Jag har mer närvaro nu än jag hade som ung. Och jag tyckte jag kunde vara gravid utan att riktigt gå in i det. Det var inte något man gjorde på det sättet att man tycker nu för tiden man går in i det och tänker hela tiden. Ja, det gjorde väl jag också, men jag var utanför mig själv. Jag vet inte hur. Jag tycker att det är ju tillfälle man verkligen ska vara närvarande. Jag känner inte riktigt att jag var det. Men om vi förra gången så pratade vi om det där med att ta ansvar. Att inte, alltså vi pratade om aningslöshet. Ja. Kan det ha någonting med att göra att man inte riktigt är närvarande för att man inte riktigt mår bra, eller?
Det kanske inte är så Ja. lätt att vara närvarande om man inte... Men jag vet inte, är man för upptagen av sig själv? Jag vet ju att det där många tider hade ju jag lätt för att få panik och få panikångest. Och kanske det var väldigt upptagande för mig. Att man hade huvudet över vattnet så där jämt så att man klarar sig. Det kan ju vara... Men det gick ju över så småningom. Det gjorde Men det ju. kanske hänger ihop, tänker jag. Kan det Ja. göra det? Jag tycker att inte det är så konstigt. Jag tycker att jag många gånger fick jobba för att ha huvudet över vattnet. Det gick så mycket energi åt. Och om man har huvudet över vattnet och tänker på vad man är rädd för och vad som ska bli och hur det var, då är man ju inte riktigt här, eller hur? Nej. Och då kanske det också är svårt att, om man inte är riktigt här, att man riktigt orkar se vad det är som händer. Nej. Man är blind för omvärlden för man är för mycket upptagen av sig själv, så tror jag. Men i och med det, ju äldre jag blir, ju bättre blir jag. Det är Så väl att jag fantastiskt. tycker att efter 60 tycker jag mitt liv börjar på riktigt. Och Och det var vad du sa till mig. Du sa, ja men Annika, jag fyllde ju 60 förra året. Då sa du, men Annika, livet börjar ju vid 60. Ja, jag tycker jag har haft mina bästa år. 50, 60 och efter där. Det är väl en bra sak att skicka med ut i världen. Att tänka att efter. vara närvarande. Att man känner efter är verkligen att vara närvarande. Hur berikande det är. Det behöver inte hända så väldigt mycket om man upplever det som finns. Så livet är rikt. Man behöver inte ha så mycket saker som händer och man behöver inte ha så mycket prylar egentligen. Nej. Nej. Och en slags tacksamhet är det som är. Mm. Ja, jag är väldigt tacksam för oss. Annika, tänk att jag får ha det så bra. Ja, Det får man ju säga. Ja, men jag med. Ska vi säga hej för idag då? Tack för idag. Så säga okay, thank you for listening to us and we hope you will back next week. So, okay. Okej. Bye. Hej.